Gå till Rick. Aj, inte välta Arnav. Hade jag upp hoppa? Här, kom. Skicka den till Alice fram. Okej, vi åker hem nu. Nej. Ni ska bli hockeyproffs först, sen åker vi hem. Jag hatar hockey, jag spelar fotboll, det räcker för mig. Kom! Okej, ska jag gå och sitta så länge? Nej, du måste hjälpa. Arnav. Bra, du ramlade inte. Kom Arnav. Kolla, kom där! Ja, såg du? Arnav höll på att ramla, men han gjorde inte. Kom. Tog mi paro. Vänta Arnav, ska jag fixa din mössa. Kom. Du ser ingenting. Ja, nu ramlade Adjet.